Vincent där från MV Gamers och jag spelar med Terios på, vad heter det? Skyblock. Skyblock, okej. Okay. Men vad gör du? Jag planterar. Det får man inte göra. Okej, okay. Okay, så... Var det på skylt av någon anledning? Ja, okej, okay, men försök fånga seedsen, som, eller säplingsen. Okej, okay. Ja, men de är bara platta. Ja. De är bara platta. Vänta, ta inte sönder den, för det är mindre chans att de blir så här saplings ifall man tar sönder dem. Okej. Okay. Jag är inte på att de ska droppa. Ja, men varför, de är ju platta. Men du, om du går in på video settings. Video. Ja, jag har ju bara back to game achievement static options. Video settings. Och sen graphic. Längst upp i hörnet större så här. Där ska jag trycka igen. Var någonstans har du? Uppe i det vänstra hörnet. Okej, okay. Fancy. Mm, fancy. Så ska det vara. Nu är de vackra igen. Yay! Okej, okay, vi väntar på att det ska droppa lite. Åh, äpple! Yay, jag fångade det. Ja, svårt. Står rakt under det. Nej, mitt trä! Jag fångade det. Oj. Man ser så andra silencer. Det är inte så nice. Men ska vi försöka få den där islanden, eller islanden först? Vad sa du? Ska vi försöka få den där islanden där borta först? Men alltså, det är andras öar, det är inte våra. Aha, men vad gör vi på Skyblock då? Man ska typ överleva. Aha. Jaha. Jaha. Och typ bygga ett hus och skit. Åh, säppling! Plantera. Ska vi inte komma och bombardera dem där borta? Nej, vi kan inte. Jag tror inte man... Vi har inga block. Okej, men om jag... Jag tror jag vet hur man gör en sån här. Jag tror det är vatten som ska komma i kontakt med lava eller så är det lava. Jag vet inte. It's too hard. Vi behöver is. Ja, jag har is. Jag tog allting. Så ifall jag sätter is här. Och sen, vänta, jag måste, om jag gör. Hey, om vatten kommer i kontakt med lava så blir obsidian. Ja, men det är lava som ska komma i kontakt med vatten. Så vi sätter den. Vi måste sätta lavan. Dirt kan inte börja brinna. Så man måste ha tre dirt. Bow, wow, wow. Och sen, först tar vi den där och breakar den. Crap. Den. Oh shit, I did it! Och sen... Oh, yeah. Yes! Nice, okej. Okay. We did it. Nej, vänta, nu kommer det där trät börja brinna. Jaha. Tack så mycket. Går att göra en dirt maker. Dirt maker vet jag inte. Okej, okay, hur ska man då? Får man bygga alla öar då? Av ja, men vi kan ju bygga av trä så. Var ska man få tag i sand hade de tänkt då? Fuck logic. Exakt. Men vänta, det kanske finns om vi bygger neråt. Jag kollar. Nej, jag vågar inte. Vänta, det kanske finns i ön. Någonstans. Wow! Holy crap! Vi skiter i det. Det finns inte. Du får bada den. Åh, oh, vänta. Jag hittade sand. Jag vågar inte ta sönder det här blocket jag står på. Åh, hittade sand. Jag fick den. Ja, jag hittade också sand. Där ska jag bara se. Jag faller den ner. Nej, det var bedrock under den. Så bra. Ja, jag har två sand. Vi sätter ut dem här. Här ska det vara kaktus. Och på den andra ska det vara sugarcane. Vi är ganska duktiga på det här. Jag kommer inte upp. Gruppduktiga. Men hur ska man sätta ut sugarcane? Just det, de måste vara bredvid vatten. Hur ska man få tag i vatten? Åh, just det, jag slösade ju våran ice. Fuck. Ja, du pajade igen. Vad händer nu? Åh, jag gick upp i molnet. Lol. Går att lagga dit den. Ja, fortfarande ha... Ja, men ifall ni gillar den här serien, eller om ni gillar det här videoklippet, kanske vi kan göra en serie till det. Ja. Oj, men så jäkla. Vänta, om vi sätter det här då, går det? Ja, det gick. Vad ska vi sätta? Du ska få plats att växa. Vänta, jag vet exakt. Alltså, det laggar asmycket för mig. Jag tror jag får sänka lite saker. Jag laggar ingenting. Det är jag, för jag har sämsta datorn. Någonsin. Jag har en bärbar HP. Okay. Quality.
går att stänga av allting. Vänta, där kör vi. Ja, vi har mushroom. Ja, vi har pumpafrön också. Random mobs, vad fan är det för skit? Vad gjorde du av allt det? Har du kvar lite? Ja, det la jag så mycket för mig. Hej mannen, har du kvar lite trä? Tack, tack, tack. Tack, tack. Du tar ju upp det igen. Nej. Så, 21. Rör ej om du är rich man. Men! Vad fan? Får inte jag röra. Tyvärr Hugo. Det tänkte jag. Vänta, av den här ska man göra seeds innan du tänker på något annat med melonen. Det är vår enda matkälla. Efter... Ja, det är vår enda matkälla. Här, fånga! Här. Fånga! Fånga! Vi ska bli en bonde. Åh, jag tog den! Holy crap! Vi planterar. It works. It works, nysant. Kolla. Ett litet frö. Så vackert. Här, fånga. Det är så beautiful. Oh! I got a shovel. Vad ska man göra med den då? Hacka. Men vad fel. Har du sett så här typ knivar man håller i så går de ner och typ? Mm. Ja, så håller jag spaden på det här texturpacket. Ja, du håller också. Det ser konstigt ut. Eller det är inte texturpacket det. De kan ju ändra spaden. De kan ju ändra spaden. Men jag har ett pumpafrö, vad ska jag lägga det? Åh, oh, vänta. Ouch! Nej, du tog min hoe. Ifall du fattar vad jag menar. Ja, tog din hoe. Jag ger tillbaka henne. Okej, där. Nej, vänta! Fail. Måste flytta på den här. Fast hon kan ju växa inåt också. Mot ön. Ja, men nu växer de mot sidan. Okej. Okay. Oj, håller du tid eller? Nej, men min FPS håller tid. Richmond. Så där, nu är jag tillbaka. Jag behövde bara mer plats på min dator för att kunna spela in. Det var därför jag lagade också. Så ja. Kör! Jag kör med en stationär Packyardbell gamingdata. Så det är lugnt. Tyst! Jag har en bärbar HP, den är mycket bättre. Okej. Okay. Ska vara tyst. Vad ska vi göra med de här svamparna då? Vi gör... Just det, man kan ju plantera svampar. Men kan man? Man kan bara det på mycelium. Hur hade de tänkt att man skulle få tag i det? Vad behöver man, sa du? Mycelium. Det är sånt här som säger grådört. Aha, sånt. Så det heter dört. Grådört. Ja, det tror jag också. Men vi lägger... Jag har ett äpple, sånt, sånt. Sånt, sånt. En hoe. Om du fattar vad jag menar. Om du fattar vad jag menar. Så ja, vad ska vi göra nu då? Hugga lite... Jag gör en pickaxe och hugger lite cobble. Ja, men det är lugnt. Jag gör lite... Oj, jävlar. Jag hugger lite diamonds nu då. Oh shit, ja. Gör det. Ja. Nu ska jag se vad jag har gjort här. Nej! Dog du eller? Nej. Wow, but wait. Hur ska man inte? Vi måste hitta på ett bättre sätt man kan stå på. Här. Ja, oj. Men ibland får man den inte. Kolla, ut som man kan åka ner i en sån här vattenrutschkana här. We are animal! Vänta, hur lång är den? Jag vill inte. Okej, den är jäkligt lång. Vad gör du? Vi åker ner. Mm. Du kommer ju ramla utöver banan. Och nu har du massa saker också. Mm. Woo! Okej, nu går jag upp. Kan man göra så Iceland? Kan du gå upp? Ja. What the fuck? Då kan man göra det. Då kan man göra... Wow, wow. Va? I helvete? Oh, jag tog dina grejer nu. Allting. Ja. Men, please do not spam. Kan du ha... Man skriver... Okej, bra. När jag skriver slash island, då kommer jag säga please do not fucking spam. Ja, alla har väl olika teorier på vad spam är. Mm. De borde fixa så kommandon inte i spam i alla fall. Ja, jag kör lite kabel. Fast... Hallå, ifall du går in och ställer dig där, då kommer du typ såhär suffocata. Alltså om du tar sönder den och så går du in. Ja. Det är kul. Det är kul. Nej! Jo! Men jag behöver stå på ett bättre ställe. Okej, chilla.
Du är makrill. Du är en på. Jag tog. Nej. Varför? Du kastade. Ta den. Du kastade ner den. Jag fick upp den. Wow. Wow. Jag kastade upp den där på. Jag tog den. Vem får kabeln? Det är en fråga som vi inte känner till. Arvid ringer mig. Vi spelade in en video. Vi kan inte prata nu, med Arvid. Hur? Du kan inte prata med Arvid då. Och ja, den flög. Ja. Eller var det bara jag? Den typ flög. Var bara du som flög. Ja, exakt. Hej, vet du vad vi gör? Vad? Vi bygger ett kabelhus. Yay. Yay. Det kommer bli ojämnt. Nej, jag håller på att bygga grunden nu. Nej, vänta. Fin grund. Vi har... vi kan ju inte ha en säpling i vårt hus. Vänta, vi tar sönder den och så sätter vi ut. Ja, just det. Jag glömde bort. Men man... står det please not spam ifall jag hoppar och gör slash island? Ja. Okay. Om jag bara gör lite så jag inte tar någon damage. Ja, jag tog typ ett hjärta. Vart tog du vägen? Här nere. Kan och kolla in hans kanal också. Han gör riktigt roliga videos. Ja, nu är du för snäll. Nej, men du borde verkligen kolla in hans kanal och prenumerera. Han gör videos väldigt ofta.